Hej och välkommen till denna meditationsstund. Roger heter jag som kommer att guida dig i ungefär 10-15 minuter. Så det är bara att hitta en bra position. Du kan sitta på en stol eller på golvet eller med benen i kors eller precis som du vill. Och när du nu hittat din sittposition så varsågod och blunda. Och börja andas genom näsan så expanderar du din inandning, slappnar av på utandning. Fyller lungorna, fyller alveolerna, slappnar av på utandning. Och så noterar den här korta pausen som är när du har tappat ut luften. Innan du andas in så finns där en paus, ett gap. Bara notera att finns ett gap mellan ut- och inandning. Kanske att du har tänkt på det tidigare eller inte. Så stanna till i det här gapet. Notera essensen. Tillåter det dig att stanna lite längre än ett normalt andetag. Andas in, tappar ut luften. Stopp, stanna. Och när du känner att du får lite andnöd, lugn inandning. Notera essensen i gapet, stillhet, aktivitet eller annat. Du bara noterar, just nu är det på det här viset. Utan att förändra eller göra någonting, det är som det är. Så nu tar du bort den här pausen så du gör en så kallad cirkulär andning. Andas in, tappar ut luften. Andas in direkt. Lite mer än ett normalt andetag. Slappna av på utandning. Och så fortsätt så. Andas in, tappar ut. Andas in direkt. Tänker att du fyller magen först och sen bröstkorgen. Skulle du känna att du blir lite yr eller att det på något sätt börjar sticka i fingrar, ansikte. Om det känns obehagligt så andas lite lugnare, annars bara fortsätt. Vi ska alldeles strax andas in ett fullt andetag, hålla andan och därifrån göra en eldandning. Men fortsätt du i den här cirkulära andningen så förklarar jag eldandningen. Eldandningen är en kraftfull inandning genom näsan, lika mycket in som ut. Och du som är gravid eller har menstruation, andas lite lugnare. Vi ska börja med alldeles strax när jag säger till andas in ett fullt andetag, hålla andan och därifrån börja med eldandning. Om 5,
3, 2, andas in så mycket det går. Håll andan. Och börja andas kraftfullt in och ut genom näsan. Fortsätt så när du har hittat din rytm, 20 sekunder till, sen ska vi andas in. Håll andan, tappa ut luften, håll andan. Fem. Andas in så mycket det går. Håll andan. Tappa ut luften, hälften av luften och sluta andas. Håll. Tappar ut resten. Andas in så mycket det går. Håll. Tappar ut luften. Andas in så mycket det går, håller andan och börjar eldandas. Du fortsätter att eldandas samtidigt som du börjar röra huvudet i sidled. Sakta, sakta i slow motion. Nu aktiverar vi parasympatiska nerver. Kraftfullt in och ut, långsam rörelse. Sida till sida. Tjugo sekunder till. Stanna i mitten. Fortsätt andas kraftfullt. 20 sekunder till. Tio till, så mycket det går. Andas in så mycket det går. Håll andan. Dra in magen. Tänk dig naven in mot ryggraden. Snett in upp. Håll. Tappa ut hälften av luften. Sluta andas. Håll. Fortsätt och håll. Gärna ett litet leende om du tillåter dig det. Håll, håll, håll. 10 sekunder till. Behöver du verkligen andas? Då gör du självklart det. Tappa ut resten av luften. Andas in så mycket det går. Och håll. Le, le, le. Tappa ut luften. Slappna av. Fortsätt andas genom näsan. Låt andningen vara precis som den är just nu. Utan att förändra. Gärna ett leende. Och notera hur det känns i din kropp just nu.
Fortsätt att le. Lugna, fina andetag. Och notera vilken kroppsdel som höjer sig när du andas in. Är det magen, bröstkorgen, axlarna? Bara notera. Spelar ingen roll vilket det är. Fortsätt att le. Andas in och ut. Ja, det var det hela. Den här kan du göra i din egen variant om du så vill. Bara du andas, gör det. Nu har vi hållit på i 12 minuter cirka. Du kan göra det 3 minuter. Men grejen är den att du ska göra det kontinuerligt. Var medveten om andningen. Hitta ditt sätt att andas. Din kropp vet exakt vilka övningar du ska göra. Du behöver inte följa denna video. Gör en egen video och följ den istället. 3 minuter av ditt liv. En gång i veckan, en gång om dagen, en gång i månaden. Det ger resultat. Testa. Ha det gott. Hej då.